53 eller 54. Vid en skola fick 950 elever två frågor. Har du snattat någon gång? Eller andra frågan, är du född under det första halvåret? Eleverna fick kasta mynt och uppmanades att besvara fråga 1 om de fick krona och fråga 2 om de fick klave. Så vi kan börja med krona först då. Mynt, krona, klave. Och sannolikheten är 0,5. Det ser ut som 4 där. Klave ska det vara. Så. Om man får krona så får man svara ja eller nej på den frågan. Snattat eller inte. Och om man har fått klave så svarar man ja eller nej på om man är född under första halvåret. Okej? Okay. Och det här vet vi redan att antingen ja eller nej bara är svaret. Här är det ja eller nej, men vi vet inte hur många som har svarat ja och hur många som har svarat nej. Så om vi säger att A, de som har svarat ja, och där pratar vi om hur många procent som har svarat. Så det måste vara 100% minus de som har svarat nej, svarat ja. Så 100% subtraherar med hur många procent som har svarat ja. Det är de som har svarat nej. Så frågan är, hur stor andel av eleverna kan uppskattas ha snattat någon gång? Så, om vi har sannolikheten att det ska vara som har svarat ja först då, så har vi den här grenen och den här grenen. Alltså, då fick man svara ja. Så har vi 0,5a och därmed 0,5 multiplicerar med 0,5. Och då har vi 0,5a och därmed 0,25. Och då vill man veta a, så skriver man en ekvation, så har vi 0,5a och därmed 0,25. Den här är sannolikheten att svara det ja av de som är, hur många? 950 elever. Så av de som svarade ja, av 950 elever, det ska vara 665 stycken. Det finns olika sätt att räkna här, antingen ni multiplicerar in, så har vi 0,5a, multiplicerar med 950, och därmed 0,25, multiplicerar med 950, är lika med 665. Hälften av 950 blir 475 a, och därmed en fjärdedel av 950, så blir det 237,5 är lika med 665. Löser vi ekvation så tar vi 237,5, så tar vi 237,5. Den här nu är 475a. Det är lika med 427,5, säger min miniräknare. 427,5. Nu vidare i båda led med 475. 475. Så har vi a är lika med 427,5 dividerat med 475 är 0,9 eller 90%. Så de som har snattat är 0,9. De som har inte snattat är bara 0,1. Det var alldeles för många som har snattat. Det finns ett annat sätt att läsa den här ekvationen också. 0,5. Jag tar en annan penna.
Det skulle stötta sig. 0,5 A. Och därmed 0,25 multiplicera med 950 är lika med 665. Man kan dividera båda led med 950 direkt. Så har vi 0,5 A. Och därmed 0,25 är lika med 665 dividerat med 950. 665 dividerat med 950. Så fick jag 0,7. 0,7. Så tar vi båda led med 0,25. 0,25. Så fick jag. Och då blir det 5. Och det blir 6, 4. 0,45. Dividerar vi båda led med 0,5. Nu är det 0,5. Så har vi A är lika med 0,45 dividerar med 0,5. Så blir det 0,90 också. Så 0,90. Eller 90% som vi fick.